Vi fortsätter att rapportera om den olycka som inträffat i en vägkorsning på Lidingö norr om Stockholm. Kvart i två idag så krockade en motorcykel med en lastbil i en korsning på Lidingö, alltså norr om Stockholm. Räddningstjänst, ambulans och polis är på plats, liksom en ambulanshelikopter som också den kallats till platsen. Och man befarar personskador, säger Mats Eriksson vid Stockholmspolisen till Expressen. Larmet om den här olyckan kom in klockan 13:47 idag, och klockan 14:01 så var ambulans och ambulanshelikopter på platsen för att ta hand om de inblandade. Det är alltså fortfarande oklart gällande skadeläget på de inblandade i den här olyckan.